You won't admit you love me. Jag har köpt mina pengar. Ja, det är väl ungefär hela tiden vi varit tillsammans. Och hur länge har ni varit tillsammans? Ja. Alltså det är inte så länge. Men för mig så känns det som det. Eller jag menar det känns som att det är jättekort för oss. Det var så fint. Men han den jävla som stör för oss. Han är en människa. Det är sant, han bara jag ska berätta om fru. Hon är bara så rätt på. Hon är som tänker mig. Det är sant. Det är så roligt. Jag vet inte. Men gråt inte Caroline, gråt inte. Jag älskar haiku. Haiku. Det är ett dans. Haiku. Jag blir med honom. Vad är det bästa? Jag gömmer under sängen. Sluta sitta sig själv och inte komma tillbaka igen. Den hänger ju i andra hissen. Ja. Skit. Var det du eller han? Det var en bra dag kan man säga. Okej, så det känns bra. Ja. Alltså det är ju jobbigt med namn. Du känner inte att du behöver gråta eller något? Ja, för den här tiden. Jag vill inte gråta. Nej, men det kan vara så. Men så är det okej. Du känner inte att du behöver en axel och gråta? Nej. Han är helt förstörd. Han är det? Ja. Ligger du gråter i hummen? Jag tror inte han kommer kunna jobba mer idag.